Sofias egna ord om händelsen visar privata bilderna. Prinsessan Sofias privata foton. Så roligt att få se och höra. Ni som har hängt här på Svensk Dam de sista dagarna har ju kunnat följa vår pressrapportering från det danska statsbesöket. Men hur såg det egentligen ut från andra sidan? Ja, det får vi svar på nu. Prinsessan Sofia och prins Carl Philip bjuder på några av sina privata bilder och plötsligt får vi uppleva vad hände ur en lite annan infallsvinkel. Som här, där Carl Philip sitter i Stockholms stadshus och skriver i gästboken som är utlagd i Blåhallen, medan prinsessan Sofia väntar på sin tur. Och visst är det lite extra kul för alla oss väntarhänta att se att även Carl Philip skriver med vänsterhanden. Statsbesöket betydde även att prins Carl Philip fick dra på sig fältuniformen och åka ut till amfibieregementet i Berga utanför Stockholm, tillsammans med pappa kungen och kung Fredrik. Och så fick vi denna unika glimt inifrån stridsbåt 90. Under själva den högtidliga välkomstceremonin, där kungen och drottning Silvia tog emot Fredrik och Mary utanför slottet, så var Sofia och Carl Philip inte med, men de följde allt som hände. De stod i ett av slottets fönster och kikade ut, och fotade av allt att döma med mobilen. Lite annorlunda jämfört med hur allt tedde sig nerifrån Skeppsbron. Men kanske var det galamiddagen som var höjdpunkten även för Sofia och Carl Philip. Kungafamiljen och deras 160 gäster fick ju en sådan härlig kväll, där svenskan och danskan surrade i luften. Och prinsessan Sofia, ja hon såg ut som en sagoprinsessa i sin ljuva, blekblå aftonklänning från Ida Lanto. Prinsessan Sofias privata bild från festen. Kolla bara här, på prinsparets privata bild, tagen när de står och hälsar på gästerna i det lilla kabinettet utanför slottets balsalvita havet. Vi har haft två fina och händelserika dagar med statsbesök från Danmark. Sveriges stort tack till att det danska kungahus, skriver Sofia och Carl Philip nu på Instagram, och fortsätter. Vi hoppas att vi ses snart igen.